Hela fjolårssäsongen ägnade Djurgårdens Kirimi Rapti åt rehabiliteringsträning efter en korsbandsskada han ådrog sig under januari-turnén för ett år sedan. Men nu är 22-åringen tillbaka på allvar. Jag har haft ganska mycket mål som jag sagt upp under tiden när jag blev skadad, att jag verkligen kan sträva efter någonting. Och nu blev det ju så att skadan blev så att jag missade hela förra året, men nu känner jag mig väldigt revanschsugen och det är skönt att vara tillbaka på plan. Och den tid jag lagt ner, inget jag ångrar heller. Han visade redan under säsongen 2015 vad han kan och hade siktet inställt på att spela med det svenska U21-landslaget under de olympiska spelen i Rio i somras. Nu siktar Mrapti på att ta en plats i det U21-landslag som ska spela EM-slutspel i sommar. Och där har han sin roll klar för sig. Men det är både en gruppstämning som jag väl känner att jag kan vara bra i gruppen, men också bidra med det fotbollsmässiga delen så att vi kan ta oss långt i slutspelet och förhoppningsvis kanske vinna som det förra U21-landslaget gjorde. Vad kan du utveckla själv som fotbollsspelare den här säsongen tycker du? Det finns ganska många delar som jag ska bygga upp. Framförallt så handlar det om att jag vill hålla mig frisk och det ska jag göra också. Det gäller att vi behåller det som jag har jobbat under hela året som har varit. Och sen det jag var bra på innan med att driva med boll och det passningsspelet och det tekniska delen som jag ska fortsätta bygga upp. I Djurgården har man väntat på Kirimi Raptis återkomst på planen. Och nya tränaren Özkan Melke Michel ser stor potential i sin unga mittfältstalang. En mycket duktig fotbollsspelare. Man ser många spetsegenskaper hos honom. Tekniken, spelförståelsen. Han jobbar hårt för laget. Han har mycket som är bra. Det är en rolig kille faktiskt. Det är bra attityd och man märker själv att han vill väldigt mycket med vårt lag. Att vi ska ta fram våra individer och att vi har attityd, att man vågar ta för sig och visa vem man är liksom. Och sen är det också det taktiska som jag tycker är lite annorlunda, där vi spelat annat spelsätt som jag tror att de flesta av vårt lag verkligen gillar också. Tidigare har vi spelat 4-4-2 med lite längre bollar, men nu verkar det bli lite mer kortpassningsspel och varierat på det sättet.